Det är mitten eller? Men vänta, vi har ingen linje här. Jo här, det är gula. Nej, det är deras. Va? Vänta. Kör. Nina också på gång till att se det här. Okej, så bra. David, ja. David, de är ganska sned. Ja, de sätter upp den nu. Perfekt. Ja, tjena, Marcus. Fan, vilket fint väder ni har fixat. Det är magiskt. Alltså, ni sätter upp gul retreatline. Sätt upp en gula vid retreatline. Jag går! Och så har vi en gul där, eller? Ska jag ta en gul? Är du svarta? Har vi någon gul? Vi kan sitta här så det är närmare. Jajamän. Har vi det gula, eller? Ja, jag har räknat ut det. Var är mitten? Här är mitten. Den är blåa mitten. Ja, det är blåa mitten. Jag kan ställa här, kanske. Ja. Bra. Kast. Kom igen, Sollentuna. Bra grabbar. Bra Charlie, bra Daniel. Såja. Visa oss nu, mycket rörelse killar. Mycket rörelse. Ingen fara, rätt tänk killar, rätt tänk. Men jag vet inte, jag är osäker, man måste trycka på starta först och leka eller? Nej, ska vi vika? Man måste trycka på den eller starta? Ja, starta först där. Okej. Nu är på eller? Precis. Okej. Jag tror att den, ja, jo, men den borde finna. Ja, nu ja. Killar, nu fortsätter vi. Ballon lägger pressen. Gå Simon, Bojan! Bojan! Ja! Simon! Bra spel! Bra spel! Alexander var den. Alexander kastar ni vissa framåt. 1-0 till vakten. Kom igen! Press killar! Mycket med! Simon! Bojan! Får du jobba hemma? Ja! Killar! Kastar! Det är bra, det måste du vara! Joel! Kom igen! En gång till Joel! Ännu längre ut.
håll Bilal. Sätter vi pressen Bado? Sätter vi pressen? Ta position. Kom igen. Kom igen. Noll till Sollentuna. 2-0. Wow.
Simon var bra, pressen. Ja, Alexander. Bra, ja, brytet Alex. Jobba väl. Alexander byte, Affe byte. Daniel, byte. Vadå, in i mitt. Bra. Affe. Vad är det? Här, här. Nu passar vi bollen, det är det vi vill. Fortsätt rulla bollen, killar. Så ja! Snabba pass, kom igen Daniel C! Daniel C, du pressar! Bra Simon! Ut! Bojan! Bojan! Kom igen nu! Kan du spela? Kom! Du går in på höger mitt! Höger mitt! Bra Melker! Kom igen Abo! Bra räddning Melker! Bra! Abo! Byt plats med Bojan! Bojan du går vänster, Abo höger! Det är ett till Sollentuna. Det är två. Det är Jättefint! Jättefint! Jättefint!
Axel, Axel, bra passning där innan. Snabba passningar, de här enkla passningarna är suveräna. Vi öppnar och byter, det är lätt för oss. Fortsätt med dem. Okej, grabbar. Robba, du orkar in i kvartjobbet. Kom igen, Daniel, pressa honom, kom igen! Du, den är inte bollen, passet på en gång. Ja,
Alessia, du pressar! Fyra, två. Fyra, två. Ja, fyra, två. Ja,
Titta vart vi är, inte för långt tillbaka. Uppåt, där ska vi. Ja, men vi kollar. Vi kollar. Bra. Bra spel, Daniel. Det går in. Jag säger att de kan inte kolla på filmen. Det har hänt någonting. Jaha, eller... Jag startade. Det ser ut som en film här. Eller? Ja, visst. Fyra stycken. Okej, ska vi trycka igång och starta om den då? Och stoppar. Som är satt ut två filmer, jag vet inte. Jag har inget att göra. Snabba bollen, rulla bollen! Daniel, kör höger inne. David! David, du kan ringa och fråga. Kom igen nu, Sollentuna, rör på er! Kom igen nu, bra va! Kämpa! Daniel, du skriver eller du skriver! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Axel! Charlie, du tar honom! Charlie!
tar vi oss, killar. Nu ska se. Det är en matchen är lika 4-4. Vad är det med Kjell? Fyra till Sollentuna, till Vaxholm. Bilal byte, Erik byte, Bilal byte, Jakob tar hörnan. På hörnan, det är höger ytter nu, Jakob. Hjälp dig till, Daniel, hjälp dig! Precis så. Kom igen grabbar. Bara igen. Ta Filip. Bra
Han jag ser, du leder pressen. Kör nu hela vägen. Så. Kom igen Joel. Bra. Bra spel svarta, bra pass Affe, bra pass Axel. Mycket bra lirat. Röd skott på Adop. Rullar vi bollen till mark? Nej, 5-4. Idag. Bra Joel! Ja. Ja. Killar, nu börjar vi rulla boll, inte dribbla killar, inte dribbla boll. Till Vaxholm. Kom igen Joel, hela vägen. Bra Joel. Bra, bra lopp, ha med hela.
vägar Alex är din. Kom igen grabbar! Paul, bra beslut. Linus, bra snack där, att du ser hela planen, så bra att du snackar och hjälper dig. Kom igen grabbar, Simon leder pressen. Kom igen Daniel! Fem, sex till Sollentuna. Alla sätter sig ner. Kom.
Nu är matchen en lika 6-6. Spela på den delen som är öppen, så rullar du vidare.
Bosex till Vaxholm. Matchen är lika. 7-7. Daniel, kom igen Daniel, se nu! Kom igen Daniel, stopp!
Daniel. Bra Daniel. Hej. Till Sollentuna. 8-7 till oss. Bra Charlie! Bra Bojan! Bra Bojan! Bra Bojan! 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 En till, en till! Dıştan içe. Come on, Daniel!
Alexander. Alex, bra skott. Bra vad du? Till Sollentuna. Bravo!
inte jag fick det, Wallah, inte jag fick det. Gud, på grund av mitt det. Vem fick i våran lag? Det är så gott att se om man är rakt. Jag gjorde 60.